Efter 6 år är Romantica tillbaka i trafik. Och vi ska åka en kryssning från Stockholm till Tallinn. Vi börjar med att checka in. Jag tänkte att nu är det dags att resa bort. En tur på Ålands hav, jag bokade på stört. Du har checkat in och är dags att kliva ombord på fartyget. Hejsan, hjärtligt välkomna ombord på Romantica. Det här är Folket, svensk värd på den här resan. Jag och Terje från Estland, vi tar hand om er ikväll. Välkomna! Du har stigit ombord och dags att kolla en hytten som är på däck 9. Då kollar vi in hytten och jag har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönt med dubbelsäng. Och så finns ett fönster så jag kan kolla ut. I sängen så har jag dubbla kuddar, filt och lakan. Och bredvid sängen finns en sänglampa, eluttag och en nattduksbord. Här hittar jag också handdukarna. I hytten finns det ett litet skrivbord med en tv-apparat. Det är bra om jag vill kolla på tv. Här hittar jag också en skrivbordslampa och lite välkomstchoklad från Tallink Silja med både Majstar och Silja Symfoni på. Vilken är din favorit? Kommentera. Här finns också en spegel, lite eluttag och en hytttelefon. Och under skrivbordet finns en pall. I hytten finns det också ett kylskåp med fria drinkar. Här hittar jag lite Prosecco, öl från Heineken, Coca-Cola, Fanta och vatten. Både kolsyrat och stilla. Och självklart finns det också glas till drickan. Sen finns en liten soffa med 2 kuddar. Och här hittar jag också lite broschyrer som kan vara bra att läsa. I hytten finns det också en garderob. Och här hittar jag lite galgar och en hatthylla. Här finns också en skohylla. I hytten finns det också en papperskorg. I hytten finns det också en termostat. Om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. En ganska enkel hytttoalett. Vi har ett litet handfat med spegel. Och här hittar jag tvål, plastmuggar och en hårtork. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Här finns också en dusch med duschdraperi. Självklart finns det en toalett här. Här hittar jag också krokar till handdukarna. Här finns också en papperskorg. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Stockholm och åker till Tallinn. Och är dags för buffé.
Nu är till buffén. Och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Gillar du inte supermarket? Då finns andra butiker som Parfym en butik. På fartygets lunch. Ja, det kan du ta det lite lugnt. Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Alexandra. Och vill du ta en drink medan du lyssnar på musik? Då finns C-pub. It's all about you. Och vill du fika? Finns Coffee and Company. Glöm inte att besöka spa-avdelningen. Ombord så finns det ett bildäck.
Ombord kan du sjunga karaoke. Sen kan du också besöka Forslan. Och för alla barn, det finns en lekhörna ombord. Och har du tur, kommer sälen Harry. Och glöm inte att njuta av soldäcket. Sommartider, jag känner det är någonting på gång. Sommartider. Sommartider, kom och stanna ute natten lång. Sommartider. Snurra runt i en stad som klär som viskar i min natt. Sommartider. Sommartider, sommar, våt och het. Sommartider. Sommartider, kom och lek en sommarlek. Sommartider. Lev ditt liv i den tid som ringer, som lockar, stanna i natt. Inte ett mål så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera tag. Med en glass i min mun. Och då är det dags att besöka Starlight. Idag med Full House Band. So, ladies and gentlemen, the band is ready here, so please put your hands together for Full House.
Med sina försvarstorn var Tallinns stadsmur det starkaste befästningsverket i hela norra Europa i mitten av 1500-talet. Och hur mycket av stadsmuren som finns kvar, det får vi se imorgon. Efter dansen i Starlight är det läggdags. Då vi ses igen, då är det morgon och frukost. Men vill du fortsätta festa? Ja, då har Disco Space öppnat. Men nu säger jag godnatt. Varför ringer klockan redan? Det är väl... just det. Ja. Man ställer ju om klockan då man åker mellan Sverige och Estland. Så, nu är jag jetlaggad. Och är dags för frukost. På specialfrukosten får du en omelett till bordet. Nu är det till specialfrukost och dags att besöka supermarket. Men det är inte skattefritt.
tisdag, gråkallt hela dagen. Och onsdagen blir säkert likadan. Man stämplar in, men dagen tar aldrig slut. Det känns som om allting hänt förut. Varför är det alltid så? Samma visa år från år. Det enkla kan vara svårt att förstå. Som en pilsner i juni, just när solen går ner. Och man blundar och tänker, kan man önska sig mer? Snart så känner man doften, när grannen tänder sin grill. Som en pilsner i juni, jag tror jag tar en till. Drömmer om värmen när den åter hittar hit. Då är det värt all möda och all slit. När blomstertiden kommer och man har hamnat på rätt köl, då är det ganska gott. Ja, då har vi varit shoppat. Det är ju tyvärr ingen taxfree på den här resan. Men jag hittade en ask med choklad från Anton Berg med Tallink fartyget MyStar. Ja, det är gott med choklad. Sen blev det en burk med kakor. Muminkakor. Ja, det är gott med kakor också. Och så hittade jag en magväska från Tallink. Men nu är det så att du väntar in Tallinn. Bästa passagerare, om 30 minuter anländer vi i Tallinn. Samtliga bilförare för i uppmärksamma på att bildäck öppnas om 15 minuter. Landstigning är på däck 5. Vi tackar och ger en trevlig dag. Och nu ankommer vi till Tallinn och är dags att kliva av och utforska Estlands huvudstad. Den gamla staden i Tallinn
är omringad av en stadsmur och är med på Unescos världsarvslista. Gamla stan i Tallinn, ja, det är ju en turistfälla. För här ligger alla souvenirbutiker, restauranger och museum. Och det stora torget i Tallinn, det är Rådhustorget. Den här kyrkan i Tallinn är ingen vanlig kyrka. Det är en domkyrka. Och idag är det sport på Fridstorget. Come on, Marupa is coming for you. 10 seconds. Right down. 5, 4, 3, 2, 1, and zip 0. Crazy. Team Venom gets the first W. For the moments to shoot, but they're fighting also. Yes, Martin, absolutely, absolute cinema, or from our videographer. Absolutely nice. Number 50. Oh, what a beautiful play! And he shoots, and it's a goal. What a beautiful, absolute cinema, absolute beautiful goal. I think the top name from. Och vill du koppla av, då kan du alltid besöka Kanutiparken.
några timmar i Tallinn. Är det dags att kliva ombord igen och åka tillbaks till Stockholm. Jag hoppas att du gillade kryssningen. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Kolla också filmen med Baltic Queen. Det här är Alexander Williamson på YouTube.